Ja, då var det färdigt på matta 2. Där blir han sakta med. Ja. Där segrar blå brottare Attila Uygur Aten. För match nummer 8 på matta 2. Jordan Gurnu Aten möter Viktor Bernhardsson Sandviken. Match nummer 8 på matta 2. Koppe rullar bra. Många andas, Elliot. Andas djupt. Så ja, bra. Ja, då var det färdigt på matta 2. Här segrar blå brottare Viktor Bernhardsson från Sandviken. Då var det färdigt på matta 1. Där segrar också blå brottare Edium Padilla Uppsala. Då tar vi match